Just det. Här står jag nu på behörigt avstånd i mina speedos från dig, dator. Goddagens och hjärtligt välkomna till Grötapods 48:e avsnitt. Jag står här borta nu för att när jag kommer för nära den här datorn så trycker jag på strömknappen som sitter där nere. Och då avbryts min inspelning. Det är väldigt störigt, för jag vill ibland flytta runt datorn och visa olika saker, men det går väldigt dåligt. Nåja, idag är det så här att jag har fyllt år igår. Jag har fyllt 27. Och jag vaknade och jag hade presenter på mitt bord här. Från min lilla syster Julia fick jag ett paket Polly! Och ett paket Gott och blandat! Och ett paket sura bilar av min kära far fick jag Grekiska övärlden, en bok. Tack så mycket kära familj för era presenter. Sen gick jag upp och hoppade runt och var mycket glad för att det var så att jag fyllde år igår. Ja, det är ju det jag pratade om. Och fett var det. Jag tänkte jag skulle ner till stranden och flyga med fallskärm bakom en båt. Men det var blåste lite för lite och åt fel håll. Så jag la ner det projektet. Istället så chillade jag med Kalle och hade det väldigt, väldigt trevligt. Sedan framåt kvällen så hade jag lite drinkfix här hemma. Med vodka och sours. Och en hel del annat tjota bläng som man kan inkassera i sitt matsmältningssystem. Tillsammans med hela crewet här, det var guider, det var underhållare och det var jag. Jag bjöd in lite folk från hotellet också, men de kom inte. Av Kalle fick jag en, eller från teamet fick jag en Jack Daniels, eller en Peter JD, som vi kallar den när vi pratar inför hotellgäster så att de inte vet vad vi pratar om. Och det var jag mycket glad för. Den stod utanför dörren när jag gick ut på morgonen med Julanger på sig i en stol. Och sen på kvällen då, när jag hade fest, så fick jag en hatt av Sanna, som är guide här. Inte min Sanna, en annan Sanna. Och jag fick en späckhuggare som jag inte riktigt har döpt än. Men den är fri! Och jag ska sätta den i användning senare idag. Och så fick jag en liten vacker flaska Ozo av Marie. Späckhuggaren fick jag förresten av Karina och Salla som är guide här. Och så fick jag en liten sån här. En liten Rhodos glaskula med skimrande flöjt i. Och ja, av Stefan och Tina så fick jag Zippo bensin till min Zippo tändare. Coolt. Och nu idag så ska jag faktiskt ta med dig en bit här på datorn och försöka att inte trycka på min powerknapp som jag alltid gör. Så ska vi gå ut här utomhus. Det är så att Kalle har poolparty och jag har hjälpt honom fylla hans pool. Får se framåt här. Här är Kalles rum. Här är Kalle. Ska vi se om vi kan... Där ser jag honom. Spädbarn. Ja. Spädbarn. Han står också i sina speedos. Som sig bör. Här inne har vi fyllt på hans toalett. Från hans toalett till detta mästerverk. En feting pool. Och jag tänkte jag skulle rapportera från poolen. Kom Kalle. Eller du behöver inte komma, men du kan ju kanske sätta dig i poolen. Och här kan man ha det gött. Varmt och fint. Fishers. Yes. Och alla har poolparty ikväll.
Och jag skulle bara vilja tacka alla som gjorde min födelsedag så fin. Tack alla som har sagt grattis på Facebook. Jag hade 93 gratulationer klockan 4 på eftermiddagen igår. Och jag hoppas att det har kommit över 100. Annars blir jag mycket besviken. Så, ja. Skriv snabbt om ni inte har gjort det. För att jag kommer att kolla det innan det här är upplagt. Men, ja, tack. Hyve. Tack så jättemycket. Och ha det kanonbra. För det ska jag med min kanon i brasan. Och förresten, tack Sanna för att du ringde mig på kvällen. Det gjorde mig väldigt, väldigt glad.